Hjertelig velkommen til denne påskevandringen i ord og toner. Vi følger hendelsen i Jerusalem ifra Jesus rir inn på et esel til han blir arrestert i Getsemanehagen natt til langfredag. När de närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget sände Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: Gå in i byn där framför er. Där ska ni genast finna en åsna som står bunden med ett föl bredvid sig. Ta loss dem och led dem till mig. Och om någon säger något till er ska ni svara: Herren behöver dem. Och han ska strax skicka iväg dem. Detta hände för att det som var sagt genom profeten skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion, se din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna, på en arbetsåsnas föl. Lärjungarna gav sig iväg och gjorde som Jesus hade befallt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem, och han satt upp. Den stora folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde på vägen. Och folket, både de som gick före honom och de som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son! Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. När han drog in i Jerusalem kom hela staden i rörelse, och man frågade: Vem är han? Folket svarade: Det är profeten Jesus från Nazaret i Galileen. Som döden övervann.
På första dagen, i det osyrade brödets högtid, kom lärjungarna fram till Jesus och frågade: "Var vill du att vi gör i ordning så att du kan äta påskalammet?" Han svarade: "Gå in i staden till den och den och säg till honom: Mästaren säger, min stund är nära. Jag vill äta påskalammet hos dig med mina lärjungar." Lärjungarna gjorde som Jesus hade befallt dem och gjorde i ordning påskalammet. På kvällen låg Jesus till bords med de 12. Medan de åt, sa han: "Jag säger er sanningen. En av er kommer att förråda mig." Då blev de djupt bedrövade och började fråga honom en efter en: "Det är väl inte jag, Herre?" Han svarade: "Den som doppade handen i skålen tillsammans med mig, han ska förråda mig. Människosonen går bort som det står skrivet om honom, men ve den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det hade varit bättre för den människan att aldrig ha blivit född." Judas, han som skulle förråda honom, sa: "Rabbi, det är väl inte jag?" Jesus svarade: "Du har själv sagt det." Medan de åt, tog Jesus ett bröd, tackade Gud, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: "Tag och ät, detta är min kropp." Och han tog en bägare, tackade Gud och gav åt dem och sa: "Drick av den alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jag säger er, från denna stund ska jag inte dricka vinstockens frukt förrän den dag jag dricker det nytt med er i min fars rike." När de sedan hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Då sa Jesus till dem: "I natt kommer ni alla att överge mig. Det står skrivet, jag ska slå herden och fåren i jorden ska skingras. Men när jag har uppstått ska jag gå före er till Galileen." Petrus svarade honom: "Även om alla andra överger dig så ska jag aldrig överge dig." Jesus sa till honom: "Jag säger dig sanningen. I natt, innan tuppen gal, kommer du att förneka mig 3 gånger. Petrus svarade honom: "Även om jag måste dö med dig ska jag aldrig förneka dig." Samma sak sa alla de andra lärjungarna. Solen går ner i Jerusalem. Ljuden från gatorna försvinner. Men från tak och balkong hörs en sång. Jesus har glädat sig till att sjå dig och få vara i land och ge dig mat, för han snart ska gå från dig. Kom, ta emot dig. Som du är, kom och sätt dig ner och vila. Jesus vill möta dig här. Männen
själs voktar och befria, och Guds egen sön ber nog ej bön och ger dig och spisa. Trots att han vet vad som snart ska ske, vet vem som honom ska förråda, bjuder han alla till bord, för i sitt blod har han visat oss nåden. Kom, ta emot det han vill ge dig. Kom, slik som du är, kom och se. Kom, slik som du är, kom och sätt dig ner och vila. Jesus vill möta dig här. Sedan gick Jesus med dem till en plats som kallas Getsemane. Och han sa till lärjungarna: sätt er här medan jag går dit bort och ber. Han tog med sig Petrus och Zebedaios båda söner, och han greps av sorg och ångest och sa till dem: min själ är djupt bedrövad till döds. Stanna här och vaka med mig. Han gick lite längre fram, föll ner på sitt ansikte och bad: min far, om det är möjligt så låt den här bägaren gå förbi mig. Men inte som jag vill, utan som du vill. Han kom tillbaka till lärjungarna och fann att de sov. Då sa han till Petrus: så ni kunde inte vaka en enda timme med mig. Vaka och be att ni inte kommer i frestelse. Anden är villig, men köttet är svagt. Sen gick han bort för andra gången och bad: min far, om den inte kan gå förbi mig utan jag måste dricka den, så ske din vilja. Han kom tillbaka och fann återigen att de sov, för deras ögon var tunga av sömn. Då lämnade han dem och gick åter bort och bad för tredje gången med samma ord igen. Hur länge ska du glömma mig, Herre? Hur länge ska du dölja ditt ansikte?
mitt hjärta ängslas dag efter dag. Hur länge ska min ovän triumfera? Se mig och svara mig, du min Gud, ge ny glans åt mina ögon. Och låt mig inte somna in i döden. Mitt hjärta ska jubla över din hjälp. Jag vill sjunga till Herrens ära, ty han är god mot mig. Sedan gick han till lärjungarna och sa till dem: sover ni fortfarande och vilar er? Nu är stunden här då människosonen utlämnas i syndares händer. Res på er, nu går vi. Han som förråder mig är här. Medan han ännu talade kom Judas, en av de 12, och med honom en stor folkhop med svärd och påkar från översteprästerna och folkets äldste. Förrädaren hade gett dem ett tecken och sagt: den jag kysser är det, grip honom. Och han gick genast fram till Jesus och sa: var hälsad, rabbi, och kysste honom. Jesus sa till honom: min vän, är det därför du är här? Då gick de fram och grep Jesus och höll fast honom. Det vi borde förlåta oss.
du kom. En röst i öknen ropar, du kom. En kärvhet torr som öken sand, du kom. Vi tuktade, planterade, det vilda doldes bakom rät allé. Petrus satt ute på gården. En tjänsteflicka kom fram till honom och sa: du var också med Jesus från Galileen. Men han nekade inför alla och sa: jag vet inte vad du pratar om. Han gick ut i porten och en annan tjänsteflicka såg honom och sa till dem som var där: han där var med Jesus från Nazaret. Han nekade igen och svor på det: jag känner inte den mannen. Strax därefter kom de som stod där fram till Petrus och sa: visste du också en av dem? Din dialekt avslöjar dig. Då började han förbanna och svära: jag känner inte den mannen. Och strax gol tuppen. Då kom Petrus ihåg de ord som Jesus hade sagt: innan tuppen gal ska du förneka mig 3 gånger. Och han gick ut och grät bittert. Tidigt på morgonen tog alla översteprästerna och folkets äldste sitt beslut att de skulle döda Jesus. De band honom, förde bort honom och utlämnade honom till Pilatus, ståthållaren. Han stansar där andra gick förbi. Han lyttar där ingen hade. Sett om skyld och dom. I templet stod han fram med bokrullen i hand och sa att han var mannen som Jesaja talar om. Det var för oss att han kom. Det var för oss att han offrar sitt liv. Det var ut
utan att få svar. För han som hang på korset var sann och god. Om smärten brann som ill, då döden stramar till, så visste han att vära vill frälsas med hans blod. Därefter tog ståthållarens soldater med sig Jesus in i pretoriet och samlade hela vaktstyrkan runt honom. De drog av honom kläderna och hängde på honom en röd soldatmantel, vred ihop en krona av törne och satte den på hans huvud och stack en käpp i hans högra hand. Sedan böjde de knä inför honom och hånade honom och sa: leve judarnas konung. Och de spottade på honom och tog käppen och slog honom i huvudet. När de hade hånat honom tog de av honom manteln och satte på honom hans egna kläder och förde bort honom för att korsfästas. På vägen ut fann de en man från Kyrene som hette Simon. Honom tvingade dem att bära hans kors. Och när de kom till den plats som kallas Golgata, vilket betyder dödskalleplatsen, gav de honom vin blandat med galla att dricka. Han smakade på det, men ville inte dricka. När de hade korsfäst honom delade de hans kläder mellan sig genom att kasta lott. Sedan satt de där och vaktade honom. Över hans huvud hade man satt upp anklagelsen mot honom. Där stod skrivet: detta är Jesus, judarnas kung. Missförstått, förakta människa, pint och slott, förlaten av Gud, knust för oss, för våra nederlag, viste oss kärlekens djup. Sjå att vi blev fri, sjåp mot han. Vid sjätte timmen kom ett mörker över hela landet som varade fram till nionde timmen. Vid nionde timmen ropade Jesus med hög röst:
Eli, Eli, lema sabachthani. Det betyder, min Gud, varför har du övergivit mig? Några av dem som stod där hörde det och sa, han ropar på Elia. En av dem sprang genast och tog en svamp, fyllde den med ättiksvin, fäste den runt en käpp och gav honom att dricka. De andra sa, vänta så får vi se om Elia kommer och räddar honom. Men Jesus ropade än en gång med hög röst och gav sedan upp andan. Då brast förhänget i templet i två delar, uppifrån och ända ner. Jorden skakade och klipporna rämnade. Gravarna öppnades och många avlidna heliga fick liv i sina kroppar. Efter hans uppståndelse kom de ut ur gravarna och gick in i den heliga staden och visade sig för många. När officeren och de som var med honom och bevakade Jesus såg jordbävningen och det som hände, blev de mycket förskräckta och sa, den mannen var verkligen Guds son. Rein och heil, kjøl genom freistingar, utan feil, äkte och sann. Likeväl gick han mot Golgata, all vår skuld den sona han. Sjå upp mot han, sjå att vi blev fri. Sjå upp mot han. Sannelig, han ger oss liv och fred. Sannelig, han är Guds son. Vi for vill, vi är kvar. Tidigt den första veckodagen, medan det ännu var mörkt, kom Maria Magdala ut till graven och fick se att stenen var borta från graven. Hon sprang därifrån och kom till Simon Petrus och den andra lärjungen, den som Jesus älskade, och sa till dem, de har tagit bort Herren från graven och vi vet inte var de har lagt honom. Men Maria stod utanför graven och grät. När hon gråtande lutade sig in i graven fick hon se två änglar i vita kläder sitta där Jesu kropp hade legat. Den ene vid huvudänden och den andra vid fotänden. De frågade henne, kvinna, varför gråter du? Hon svarade,
de har tagit min Herre och jag vet inte var de har lagt honom. När hon hade sagt det vände hon sig om och såg Jesus stå där. Men hon förstod inte att det var han. Jesus frågade henne: kvinna, varför gråter du? Vem söker du? Hon trodde att det var trädgårdsmästaren och sa till honom: Herre, om det är du som burit bort honom, så säg var du har lagt honom så att jag kan hämta honom. Jesus sa till henne: Maria. Då vände hon sig om och sa till honom på hebreiska: Rabboni, det betyder lärare. Jesus sa till henne: rör mig inte, för jag har inte stigit upp till Fadern än. Men gå till mina bröder och säg till dem att jag stiger upp till min far och er far, till min Gud och er Gud. Solen hade just gått upp, graven den var tom, sorgsen Maria där. Säg mig var han är. Men då med ett såg hon en man och alla tårer svann. Icke gråt för eger här, icke gråt för eger här hos dig. Ikke gråt for jeg er her, ikke gråt for jeg er her. Missmod kvävde all min tro, mörkret bet sig. Jeg hør deg røyst som sa: ikke gråt for jeg er her, ikke gråt for jeg er her hos deg, ikke gråt for jeg er her. De savna sin kjæreste venn.
Han lovar dig allt, men nu var han fallt och sörjan stod dig igen. Den drömmen dig fick var helt vissna väck nå efter att han försvann frå festäcka bor till tårnar och blod. Dig visste natta ville bli land, men så kom till menneskespott, men trass i sin väg så visste hon det att en dag ville han stå. Kvällen samma dag, den första veckodagen, var lärjungarna samlade bakom låsta dörrar av rädsla för judarna. Då kom Jesus och stod mitt ibland dem och sa: "Frid vare med er." När han hade sagt detta visade han dem sina händer och sin sida. Och lärjungarna blev glada när de såg Herren. Jesus sa en gång till dem: "Frid vare med er. Som Fadern har sänt mig sänder jag er." Sedan han sagt detta andades han på dem och sa: "Ta emot den heliga ande. Om ni förlåter någon i hans synder så är de förlåtna. Och om ni binder någon i hans synder så är han bunden." Jag har en vän
som är mig kär. Mitt i min vardag är han där. Han ger mig kärlek, hopp och tro. Jag har en vän så innerlig som delar lyckans sköra stig. Han fyller mig med tacksamhet, en glädje mer än någon vet. Jag har en vän, jag har som visar vägen ända hem. I lust och nöd, i liv och död, han leder mig till himmelen. Jag har en vän, jag har en vän som visar vägen. Jag går i örtagården och ser en ensam man som svettas blod i ångest, så full av nöd och skam. Då höjer han
Verket är fullbordat.